Ja, vi sa ju det att vi skulle trolla med ringar idag. Två ringar, en enkrona och ett litet papper. Passa på. Vi lägger pappret över ringen, lägger den andra ringen ovanpå, lägger det över enkronan. Nu svänger jag med trollstaven. Ja, trollformen, just det. Hokus pokus. Är ni med? 1, 2, 3. Hokus pokus. Bra. Jag lyfter upp översta ringen. Jag tar bort pappret och enkronan är borta. Passa på, vi lägger tillbaks. Vi lägger tillbaks hållet. 1, 2, 3. Hokus pokus. Bra. Och enkronan är tillbaks. Fint. Åh, ni sa trollgubbar. Ja, nu är Per är det. Nu vill du naturligtvis veta hur det går till. Ja, nu vill jag verkligen. Vill ni veta hemma också? Ja. Men ni talar inte om hur det går till. Nej, just det. För att göra det, visa det här på ett lätt sätt, så ska jag ta upp en bit papper. Det här får representera vilket papper som helst. Det kan vara vitt eller gult eller blått papper, va? Mm. Så, och så ska man ha de här två ringarna. De här två ringarna, de hade jag själv en gång i tiden när jag började att trolla. Här kommer hemligheten, passa på. Det finns ingenting, men om jag lägger ner den så ser ni att här i botten så har jag klistrat en bit papper utav samma slag som jag ska utföra tricket på. Så nu när jag lägger en krona på det gröna pappret och så lägger jag den ringen på, så försvinner en krona. Men nu kan jag ju inte göra det så här, det förstår du också Per. För att då ser man ju vad det är. Det är därför jag har det här lilla pappret och lägger över så. Så lägger jag över den så att det ser lite mer magiskt ut. Och så lägger jag den på så. Och sen när jag lyfter bort här. Ja. Här är en krona borta. Ja, då ska vi upptrolla. Ja. Alltså, här har jag en krona. Jag lägger den där. Jag lägger en ring på. Titta noga hur jag gör. Jag lägger ett litet papper emellan så. Och jag lägger en ring till. Och min glider inte, den ligger väldigt säker och fin. Jag tar den här trollstaven som alltså är gjord av en klähängare. Tar inte för många bara, för då blir mamma och pappa arga. Jag säger hokus pokus filiokus, jag säger hokus pokus filiokus bakåt. Jag tar av den, jag tar av pappret och pengen är borta!